då så. Och här är Michel Raffelsoni, går in på isen, Joakim Fagervall. Ja, slug, slug. Ja, det. Och Raffel tar första. Ja, ett rätt för oss. För Leksa, mot Lars Johansson. Fint, han gör det, Raffel. Han är i stor form. Ja, det är han. Han har självförtroende, killen. Ja, det är rätt att ta ut den. Jag menar, bättre än vad han spelar idag, det är svårt att spela. Han har varit fantastisk hela matchen. Och en...